Toyota Dixie DU. Vi har 10 ston bakom bilen som har 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet. De är iväg i V64-ans femte avdelning. Snabb ut nummer 3, Angela Rich. Här kommer längre ut till ledningen 6, Flashing Victory. Nummer 6, Flashing Victory, har tagit ledningen. Galopp 3, Angela Rich. Förlåt, galopp 5, Race Broline ska det vara. I rygg på ledaren följer 1, Pompana Euphoria. Framåt först i andra spår, 4, Three Times a Lady, som kommer upp utvändigt om ledande 6, Flashing Victory, som är ur den första svängen och närmar sig 500 meter, halvvarvet på 13,6. Andra utvändigt för nummer 11, Jula Menuett, tredje invändigt 2, Riverside Drive, tredje utvändigt 7, Sunvapta Goy, fjärde invändigt 10, Den Smarta, där bakom på innerspår 9, Pöskan. Lycka till 3 Angela Rich och nummer 5 Race Broland, som båda har galopperat. Strax ur den andra svängen med nummer 6 Flashing Victory i ledningen, som ska upp till 1000 meters passeringen, leder med 4 Three Times a Lady på utsidan. I rygg på ledaren följer 1 Pompana Euphoria. Snabb attack i tredje spår kommer nu bakifrån från nummer 7 Sunvapta Goy. Varvet gick på 16,9. Nummer 7, Sunvapta Goy, utvändigt 6, Flashing Victory, när vi går in i slutsvängen, det är mindre än 500 meter kvar. Där bakom följer i rygg på ledaren 1 Pompana Euphoria, i spåren provar också 9 Pöskan. Andra utvändigt har då nummer 4, Three Times a Lady. Det är 6 Flashing Victory som leder här när vi ska införa upplopp, där utvändigt nummer 7, Sunvapta Goy. 6 Flashing Victory leder med mindre än 200 meter kvar. Rejält utmanad av 7, Sunvapta Goy, som går i närkamp och kopplar grepp. Det är litet grepp för 7, Sunvapta Goy. Resultat lopp 8, V64-5, dagens dubbel 1, V43 och V31. Här segrade nummer 7 Sunvapta Goy, Magnus Jakobsson. Tvåa blev 6 Flashing Victory, Maxim Mare. Trea nummer 1 Pompano Euphoria, Mikael Andersson. Ordningsföljd 7-6-1. Segrande Sunvapta Goy är uppfödd av Johnny och Gunilla Olofsson, ägd av Stall Obsessed Handelsbolag i Axvall, tränad av Malin A. Karlsson Axevalla, körd av Magnus Jakobsson. Vi hälsar kretsen kring Sunvapta Goy välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda.
Grattis! Tack så mycket. Hur glad är du? Väldigt glad. Det var en väldigt lättnad faktiskt. Varför då? Nej, men hon kom i så fin författning och ja. Hon är ju bra liksom, så att ja. Tänkte väl att du kanske inte kan försämra henne i alla fall, det har jag inte gjort. Kanske inte kan försämra henne? Nej, men hon är ju bra, eller har ju varit bra, hon är bra. Så att, hur bra är ni då? Jag vet inte, duger väl kanske. Vad har ni gjort sedan hon kom, eller har ni köpt henne? Vad, berätta nu. Nu är vi nyfikna. Ja, vi har leasat henne av en person som har köpt henne. Så att jag fick välja häst och han köpte, och vi så leasar vi då. En god deal. Ja, tyckte jag med. Vad är det på häst då? Fin häst. Mer än fin? Ja, men hon är ju stor och fin och ja, travsäker. Och, ja, det räcker väl. 3 år gammal och vinner mot äldre? Ja. Vad tänkte du när du släppte ut Magnus då? Tog bort grimman och hästen skrittade iväg där? Bara hon är bra nu. Gör ett bra lopp. Så är vi jättenöjda. Vad gör du när du inte tränar travhäst? Jag tränar bara travhäst. Hur kul är det? Jättekul. Grattis. Tack så mycket. Se Malin. Vad ödmjuk hon var. Ja, hon brukar vara ödmjuk. Det var hästen? Ja, det var en jättefin häst. Alltså. Det var, hon lydde precis vad jag banade om hela vägen. Va? Så att det var en riktigt fin typ. Vad blir det av denna tror du? Ja, den duger nog jättebra i årgångsloppen framöver som det känns i alla fall. Hon var väldigt komplett tycker jag. Hur ofta känner man det? Ja. Bara 3 år gammal, liksom du säger, ändå väldigt komplett. Vi snackar årgångslopp direkt. Det är stora ord från en man från Värmland. Ja, men jag tycker det. Det var både snabb och stark och liksom lydde minsta vink som jag banade om. Så att det var riktigt finast, det tycker jag. Lätta bil hem nu? Ja, absolut. Nu går det lätt när man löp. Blir det Karlavagnen eller musik? Det kan bli lite Spotify och sen blir det nog Karlavagnen en sväng också. Vad kör du på Spotify? Lite blandat. Det är väl lite med 80-tal. Grattis. Tack. Magnus Jakobsson vinner med den mycket lovande Sumvaptagoj som är efter Sahara Dynamite på Mrs. Meyer Landscape efter 20K in Hanover. Hästen ägs Lisa Stav, Stall Obsessed HB i Axvall. Sigrid Fleering, lopp 8, V645, dagens dubbel 1. Här kommer vinnare nummer 7, Sumvaptagoj. Ägd av Stall Obsessed HB. Axvall, tränad av Malin A. Karlsson, körd av Magnus Jakobsson. Spelsiffror, lopp. Får vi att Thomas Urberg, tar kontakt med mål om man nämnde en tack. Ja, vi skulle ha spelsiffror här från lopp 8. Segrade nummer 7 Sumvaptagoj, Magnus Jakobsson för 6 Flashing Victory, Maximare och 1 Pompany Euphoria, Mikael Andersson. Åringsföljd 7-6-1, vinnare odds 5,25. Platsen 1,57, 1,46, 1,18. Tvillingen 7-6 eller 6-7 ger odds 14,98.